Så till konflikten om skeppen till Gaza. Aktivisterna på det senaste fartyget i aktionen Ship to Gaza har nu avvisats från Israel. Men den islamistiska hjälporganisationen IHH hoppas på att omkring 50 fartyg ska ansluta sig till en ny konvoj med destination Gaza den närmaste tiden. Israel har avvisat alla krav på en internationell utredning av hur det gick till när 9 aktivister dödades då deras fartyg bordades i måndags.